Så där. Nu hoppas jag att vi har ljud också. Ni såg en intervju med huvudtränaren för Eskilsminne alldeles strax. Vi ber om ursäkt för tekniska bekymmer, men nu är vi tillbaka i alla fall ifrån Olympiafältet i Helsingborg. Här i Helsingborg ska det bli alltså gruppspelsmatch i Svenska Cupen. Svenska Cupens gruppspel startar alltså för ÖFKs del idag. Den första tävlingsmatchen för säsongen. Och vi möter alltså ett lag från Division 1 Södra. Eskilsminne slutade på en 9:e plats i Division 1 Södra förra säsongen. Men förra säsongen då spelade de också i Svenska Cupen och spelade oavgjort mot Hammarby. Året innan dess, då slog de faktiskt ut Helsingborg innan gruppspelet. Så det här är ett lag att räkna med i Svenska Cupen alltså. Hörrni, vad säger ni? Ska vi titta på ÖFKs laguppställning? Detta är ÖFKs laguppställning idag alltså, när ÖFK möter Eskilsminne. Och då har ni laget där. Är Keita i mål alltså, Marco Weimans, Thomas Isherwood, Noah Sonko Sundberg och Ronald Mukibi, eller Mukibi som vi ska uttala honom. Där har ni backlinjen, Isak Shevankambo, Revan Amin och Ludvig Fritsson, ett tremanna mittfält och Simon Kron, Atta Kadiri och Felix Hörberg på topp alltså. 4-3-3, det är en laguppställning som ni känner igen. Ni har sett den förut under den här säsongen, inom den här försäsongen alltså. För att det här är ett spelsystem som ÖFK behärskar, som känner att de faktiskt trivs med. Så därför så får vi se ett 4-3-3-uppställning här alltså i eftermiddag. Matchen startar 16.30, sänds live på Simor fotboll. Men alltså, ni får uppladdningen här. Hörrni, ska vi titta på träningsmatcherna som Eskilsminne har spelat under försäsongen, men också de senaste fyra matcherna. Det kommer ni se alldeles strax. Eskilsminne alltså, det är en liten stadsdel i sydöstra delen av Helsingborg. Och här finns alltså denna förening. Och det är ju faktiskt här att Eskilsminne är en av de större idrottsföreningarna i Sverige. Det är nämligen så här att de har en fantastisk stor ungdomsverksamhet. Och de har en fotbollscup, Eskils Cup. Ni kanske har varit här, spelat den. En ungdomscup med 700 lag alltså. Jo, vi pratade om Eskilsminnes försäsong. Här får ni de fyra senaste matcherna som Eskilsminne har spelat i. Det var nu senast så vann man mot Torn. Det är också ett Division 2-lag med 1-0. Man spelade oavgjort mot Ängelholm som också spelade i Division 1. Och man förlorade mot Landskrona Boys med 0-3. Och sen den fjärde matchen då som de spelade, det var i höstas den 2 november där de förlorade mot Tvååker med 0-1. Det var Eskilsminnes träningsmatcher alltså. ÖFKs senaste matcher då. Ja, den ska ni få också här i bild alldeles strax. Som jag sa förut, det är 5-6 plusgrader. Det är lätt regn i luften, men ändå rätt skönt. Det är, vad var det de sa nu då när vi var på väg hit igår kväll? Det är i alla fall snöfritt, sa de. Vi garanterar att det inte kommer någon snö. Ja, ÖFKs träningsmatcher pratar vi om. Här har ni dem. Vi vet ju att vi hade nu 3-2 mot Umeå. Vi hade 1-2 mot Levanger. Vi hade 1-1 mot Århus och 1-1 mot Lyngby på lägret i Portugal. I Monte Carapaccio där vi var på träningsläger i 10 dagar. Men nu är alltså dags för den riktiga prövningen. Det är nu som cupen startar och det är nu som det blir tävlingsmatcher på allvar alltså. De närmaste matcherna då för ÖFK, de ska ni få alldeles strax. Först så kan vi prata om det lag som ÖFK ska möta, som just nu håller på att värma upp här bredvid. Och de ställer upp med ett rätt ungt lag. Vi pratade lite grann med lagledarna innan och ja, det är ett väldigt ungt lag som de ställer upp med, men det handlar om motivation. Och det här laget, de är riktigt motiverade att tvåla dit ett allsvenskt lag alltså. ÖFKs bänk, har vi pratat om det? Det har vi inte gjort, men det kan jag säga då. Vilka som sitter på bänken så får ni det i alla fall. Sixten Molin, Nebjö Perry, Erik Haugan, Blair Turgott, Jared Sellers,
Frank Arin och Henrik Bellman. Där har ni spelarna som börjar på bänken. Och då är det faktiskt så här att den här planen, det var Henrik Bellmans bakgård, höll jag på att säga. Det var här han lärde sig spela fotboll, och här har han spelat fotboll många, många gånger. Ja, det var väl allt vad vi hade att säga. Vi ska se om Ian Birchnall dyker upp här. Nej, det verkar inte som det. Vi får vänta. Vi har ju lite intervjuer på hemsidan med Ian Birchnall, så där kan ni titta lite mer. Men alltså, det är snart dags för avspark. Klockan 16.30. Live på C More och kommentarer efter matchen och intervjuer självklart här på vår hemsida och på våra sociala medier. Nu håller vi tummarna för att ÖFK är laddade, taggade, för att nu gäller det att besegra Eskilsminne här på Olympiafältet. Ha det så bra, så hörs vi och syns vi snart igen.